Hallå mina vänner, så att det är fett bra med er. Med mig är det bra. Och idag så är vi här, det är The Crew 2. Och vi är i ny pratar med vecka. Vi är i ny pratar med vecka. Vi har platinum pris att hämta hem som jag är taggad på det. Jag tror det kan vara riktigt nice och jag hoppas att vi har bra mods. För det vi har att hämta hem är vårt såhär nyårspris. Vi hade nyårsplaterna med The Crew 2 och vi hade en Porsche. Vi hade en av spelets bästa bilar som Platinum, vilket känns fett nice. Ja, det är en sån här bil man vill ha i sitt garage. Och det är första gången den har kommit tillbaka till spelet. Så att det känns riktigt nice. Jag satt och grindade och satt och köttade lite här om dagen och lyckades fixa sista Platinum-pengarna. Så att jag låg på 2700. Nej, 2200 tror jag. Så vi låg fett bra. Så att vi borde ha en Platinum hämta hem, vilket vi ska göra idag. Alltså jag är taggad på det. Vi får se vad vi har och... Jag vet inte hur modsen kommer vara. Jag vet inte... Det kanske finns en risk att det går att modda. Helt ärligt. Låt oss hämta hem den innan vi börjar planera. Snälla. Ja, vi har pratat. Jag var... Man blir alltid lite nervös, ni vet. Jag vet inte varför rank vi slutade på. Men 2200 tror jag att jag avslutade på i nästa dag varje dag. Alltså. Och vi... Ja, 2100 tror jag. Okej. Du ser. Porsche Carrera GT Green Flash Edition. En av de absolut bästa bilarna i spelet. Den här Bugatti Divo Magma. Alltså så här. Den här och Divo Magma. Det är väl de två bästa hypercar-bilarna i spelet. Platinum-bilar också. Också framförallt båda i två platinum. Jag tror de är det alltså. Jag är 99% säker på att de är det. Divo Magma och den här. Det är alltid de som tar alla rekord liksom. Så att det känns fett nice att vi har plockat hem den. Bra bil att ha i garaget. Också en nice bil. Nu har vi Pro Track vecka. Jag vet inte. Det enda jag ser är ju bara Touring Car alltså. Det lockar mig inte så jättemycket. Touring Car i The Crew 2. Det är inte det man är här för liksom. Man är här för alla så här weird bilar och sjuka och så grejer. Nästa vecka har vi Flashback. Det kanske kan vara nice. Vad är det här för någonting? Är det så här Flashback för alla olika DLCs eller är det... Här har vi... Jag vet inte. Vi har Rally. Vi har Motocross. Okej, nästa vecka ser bra ut alltså. Det där kan vara spännande, Flashback-vecka alltså. Och sen 19 januari är vi ny uppdatering. Vi behöver ny uppdatering alltså. Det behöver vi absolut. Men vi behöver ta vår nya... Okej, checka Rita-shoppen som vi alltid gör. Alltså. Tradition med det här laget. Och vi har ju typ 600 000 nya crew credits vi kan handla för. Jaha, är ju den tillbaks? Den här måste ni köpa om ni inte har den. Den här är magisk. Det är Paul Walker Skyline alltså. Det är en bil man vill ha alltså. Det här är en bil man behöver ha i sitt garage. Däcken har vi dock inte. Jag vet inte för vi vill ha däcken. Är de nice? Neon lavender tire. Vi har ju blåa såna här som ser typ exakt likadan ut. Det enda skillnaden är att de är lavenderfärgade istället för ljusblå. Jag tror vi skippar det för vi har de som är ljusblå. Welcome pack är någonting jag vill sakna. Den gula dark orange nitro. Vi kan köpa den. Vi köpte ju 500 spänn crew credits pengar förra veckan. Alltså, så att det är därför vi... Det är nu man är på så här big spender mode alltså. Neon lavender tire. Ja, de är nya alltså. Okej, så att de är nya. De ser exakt likadana som de neon blue tires. All right, okej. Men bilen, om du inte har high octane bilen, det är en bil man behöver ha. Vi har blåa grejer till den, blue window tint. Och så har vi red speed vortex smoke. Låt oss se hur den... Jag vet inte om den är nice eller inte. Den var nice. Vi har ju den här, alltså vortex smoke har vi några andra. Vi har den i Sverige-versionen. Vi har ju den i lila versionen, alla hjärtans dag-versionen. Så det är en bra rök, men den röda var inte så snygg alltså. Det finns bättre ute. Okej, låt oss se. Vi har vår Green Flash Edition. Om jag känner oss rätt så får vi pimpa den här i Green Flash-tema. Men jag har alltid blandat ihop den här med Green Arrow. Jag vet inte varför. Jag tänker... Det är första gången jag inser att den här bilen har ingenting att göra med Green Arrow-serien. Jag har alltid trott det sen... Vad sjukt, varför har jag inte tänkt på det för? Den är till Green Flash. Jag har alltid tänkt att det här har någonting med Green Arrow-serien att göra. Jag vet inte varför. Ni vet vilken. Green Lantern, eller vad heter han? Det är någon sån där superhjältegrej, alltså. Jag har legit alltid trott det. Okej, today's the day, alltså. Today I found out. Åh, gud. All right, låt oss se. Eftersom det här är en av de första Platinum-bilarna i spelet. Jag tror att den kanske går att modda. Alltså, vissa av bilarna gör det. Så här, Platinum, Ferrari går ju att modda. Den hade ju massa mods till sig. Vi får... Eller tror ni att den här har mods alltså? Det jag är rädd för är att vi kommer... Ifall den inte har mods kommer vi inte kunna göra om interiören.
Och vi kanske inte kommer kunna modda om motorn, så då kommer den typ vara knallgrön alltså. Det kommer bli en knepig bil att modda i så fall. Det kommer bli en knepig bil att modda. Jag spelar in den här videon förresten på, jag spelar in den här på torsdagen alltså. Jag brukar alltid spela in de här Crew 2-videosna på onsdagar som ni vet. Det är då Crew 2 släpper sin nya update. Men jag pallade inte att spela in igår alltså. Det var en jobbig dag, det var en jobbig dag. Min morsa ringde mig på morgonen och bara så här, alltså jag hörde att hon var ledsen, jag bara åh nej. Jag och min mamma, vi skaffade en katt för, vad var det, alltså 12 år sedan nu? Alltså hon är gammal, hon var gammal. Men hon har varit sjuk så här ett litet tag nu. Hon har typ haft någon så här problem, alltså hon typ så här kissat blod och grejer, den här katten. Så att hon har haft det fett jobbigt. Och min mamma har försökt verkligen, så hon har gett henne medicin och så här doktorer bara, men så här, det ser bra ut. Och typ så hon har blivit lite bättre och sen har hon blivit sämre och sen blivit bättre. Och så hon så här varit inne på akuten och... Alltså min mamma har verkligen kämpat med den här katten liksom. Gud. Men... Ah, det går inte. Det går inte att modda. Den är ingen mods alltså. Men tyvärr alltså så igår så var det... Oh, ej vad snyggt. Så var det bara så här, hon har inte blivit bättre liksom. Så att min morsa ringde och bara, jag ska åka in till veterinären med henne. Hon bara, ifall du vill så får jättarna komma och säga hejdå liksom. Jag bara, I'm coming. Så att det var asjobbigt. Så att jag och min morsa satt och hängde igår med lilla katten. Så satt vi och... Ja men så här, satt och snackade och bara så här chillade med katten, det var jättemysigt. Så att hon blev avlivad igår alltså. Och det var fett jobbigt, det var jättejobbigt, jag grät som en liten bebis alltså. Det är så här, den där katten har ändå varit med liksom i, oh, men 12 år. Alltså när jag aldrig var i skolan, när jag satt hemma och bara gamade Minecraft, COD, allt jag spelade liksom. Det är så här, då var den katten där och chillade liksom. Hon var alltid där, kunde alltid så här, gå ut i soffan, så satt hon och så här, typ så här, alltså så här. Det var alltid där då, vilket var, det var så nice. Det var så nice alltså. Så att hon har varit en väldigt, väldigt fin katt. Så att det var tråkigt att hon, alltså det är så här, visst det är bara en katt kan folk säkert tycka, men alltså ni som har husdjur, ni vet hur speciella de är alltså. Alltså människor kan ju vara sjuka i huvudet och dumma i huvudet. Alltså så här, djur är ju sällan det. Alltså är det, fattar du, alltså, jag vet inte, djur är speciella. Jag har alltid verkligen tyckt om djur alltså. Så att, ja, den lilla katten alltså, hon var speciell. Så, alltså jag orkade inte spela in igår. Jag gjorde allt. Jag och min morsa drog ut och käkade sen. Asmysigt. Så att vi hade det bra i alla fall. Och typ såhär, kollade lite gamla gulliga bilder på lilla katten. Och det var riktigt nice alltså, riktigt nice. Och såhär, alltså det är sorgligt för man saknar lilla katten för att hon är så söt. Men såhär, hon hade ett fett bra liv. Alltså hon hade ju 10 av 10 liv, den här katten. Jag har aldrig träffat en katt som har, alltså riktigt kurrat. Oh, det där är typ nice. Ska vi? Eller? Det är lite fult med... Nej, vi kan inte. Men jag har aldrig träffat en katt som har varit så glad i livet. Alltså, när katten njöt av livet. Det var verkligen, den kurrade konstant, ni vet. Alltså, konstant. Så att den katten har haft ett bra liv, alltså. Så man är ändå glad på det sättet, ni vet. Men det var tufft, så jag pallade inte spela in några videos igår. Så att det blev idag istället. Så jag hade en förre reaktionsvideo på lag, vilket var fett skönt. Hallå, jag vet inte hur vi gör här. Problemet är vi har den här gröna motorn. Den är inte snygg alltså. Det är inte snyggt och vi måste ju på något sätt matcha det gröna. För jag antar att alla liveries på den här bilen har... Alltså det går inte att få bort det gröna. Så här är också grönt. Här är också grönt. Det går inte att få bort det flash. Det går inte att få bort den här green flash-versionen av bilen liksom. Utan så här, den kommer ha gröna detaljer. Så att jag vet inte, vi får nog göra och jobba med det. Cute. Vi får nog jobba med de gröna detaljerna på något sätt alltså. Här är Green Flash. Det ser ut som en superhjältebil. Alltså Green Flash, det är väl... Är inte det? Eller heter en Green Arrow, Green Lantern, Green Flash. Är det en superhjälte? Jag vet inte, jag vill se det, men... Nej, det här var ju snyggt. Det här var ju riktigt snyggt. Vi får se, alltså. Jag gick all in. Alltså, jag körde allt. Så det här är... Jag vet inte. Jag har fortfarande inte sett allt, alltså. Det är liksom den bilen, den har extra allt. Ni, alltså, jag tittar på det nu och det är svårt att titta på. Det här är svårt att titta på. Jag satte på, alltså de frågar Crew 2, bara hur många sådana valid items vill ha. Jag bara, ja. Det var mitt svar liksom, yes. Så att vi, jag vet inte. Det är så mycket färgkrockar på den här bilen just nu. Den är grå, den är grön, den har blåa liksom. De är gröna nu. My god, jag lovar dig, de var blåa nyss. De blir blåa när man kör.
Och så blir de gröna när man stannar. Alltså kolla på centerlåset på fälgen. Ser ni? På, när man ska låsa upp fälgen, ser ni? Det är, den är ju grön nu. Okej, okay. Låt oss... Vänta, va? X-Files theme song, hello? Kolla. Ser ni? Det är grönt, där. Lösen, undo. Lösen, okej. Okay. Så att lösen, ni ser, den är grön. Kolla när vi gasar typ över, vad är det, 50? Där! Den blir ju blå! 160, den är blå! Kommer den fortfarande blå i fotoläget, eller? Nej! Var? Nej, varför då? Nej. Nej, okej, okay, så att den är ju blå. Okej, okay, ja, ja. Spännande. Så var det med det. Tjena, tjena. Okej, okay, alltså jag... vad har... Okej, okay, jag vet inte. Jag tror vi får unpimpa den här bilen. Ge mig... Jag tänkte att det skulle vara nice. Jag bara, men vi kör all in. Ge mig en sekund, okej? Okay? Jag snabbpimpar den härifrån, alltså. Jag tror den blev bättre nu. Jag är inte helt... Jag såg den en sekund. Men visst, jo, den är bättre nu. Nu ser den äkta ut. Innan så såg den bara... Alltså, jag vet inte vad vi tittar på. Nu så, för kolla, nu så sticker inte det gröna ut så mycket längre. Det är det, man får hitta liksom någon sån här livery eller wrap eller någon färg som passar till det gröna. Jag kollade på lite andra. Det var någon som hade en lila, en kromlila livery. Och man bara, ja, kromlila och knallgrön ser ju perfekt ut tillsammans. Jag vet inte, det är så synd med de här platinumbilarna att det är så här, hade man kunnat ta bort det gröna på den här bilen, då hade den varit så nice. Då hade den varit så nice. Men problemet är att man kunnat ta bort det gröna på bilen hade också varit en helt vanlig Carrera GT liksom. Alltså så här, ni fattar. Så att de är lite knepiga, visst, de här platina bilarna. Vissa av dem är jättebra. Alltså typ så här Bugatti Magma, den är ju fantastisk. Så här vit och orange. Vår Emerald Storm Bugatti Magma också så här helt fantastisk med det gröna och gråa. Men jag vet inte, vissa, den här är lite knepig som inte kan modda om som man vill liksom. Men jag tycker det blir bra. Jag tycker det blir bra alltså. Den är otroligt snabb. Vi ligger och köttar på Big Land Hyper. Wow, den är jättesnabb. Vi ligger och köttar 450 nu. Och så har vi Nitro här. Alltså så här, den här är en snabb bil. Wow. 430 nu. Nej, jag gillar. Det är bra. Det är nice bil att ha. För så här, för mig har det alltid varit... Alltså alltid. Vilken leaderboard. För de resettade ju leaderboard sen för ett år sedan nu kanske. Och alltid när man kollade leaderboard. Så vet jag inte vad det fortfarande är så. Så var alltid den här bilen och Magman, det var de två bilarna som alltid, alltså alltid låg liksom etta och tvåa. Alltså när vi började Crew 2-serien och vi kollade så här vilka som har världsrekorden på typ det här racet. Alltid när, det var alltid Green Flash Carrera eller så var det Bugatti Magma. Och så att vi har en av de så här sjuka världsrekordsbilarna nu så att i vårt garage, känns fett nice. Det känns jättenice att ha det. Jag förstår varför den används bra i världsrekord och sånt, den är snabb alltså. Den är snabb. Den känns lättkörd också. Känns som den håller greppet rätt så... Varför snackar jag alltid? Alltså varför... varför snackar jag alltid? Så fort jag hade GTA-video häromdagen också med Franklins bil, va? Jag bara, den här bilen är så nice. Den är så skön att köra och drifta. Och så bara, en sekund senare kör rätt in i en vägg liksom. Jag vet inte varför. Alltså det är curse alltså. Men det känns som att man har bra kontroll på den här bilen. Alltså det känns som att man lätt kan så här slänga en... Genom en bra bana snabbt liksom. Man kommer inte... Den kommer inte svika än. Det är en bra bil för New York racet. Alltså absolut en bra bil för New York racet. Med hastigheten. Att vi kommer upp i fart så snabbt. Den är... Enda problemet med den här bilen för New York racet är att den är lite ful alltså. Jag älskar Carrera GT:n. Jag gör det. Alltså Carrera, det är ju fantastiskt Porsche. Men alltså jag Carrera GT:n. Men alltså det... Den är lite... Green Flash Edition är ju lite ful i Dakar 2. Den är inte helt hundra. Alltså jag tror inte... Nu vet jag inte hur vanliga Carrera ser ut. Men jag tror inte jag hade valt den här ifall man ska köra långa racet. Så här. Ja, men ska man köra... Eller... Beror på hur mycket tid man tjänar med den här. Kanske. För jag tror vår vanliga Carrera är rätt så nice. Vi borde kolla in. Jag är inte säker på den ser ut alltså. Den kanske också är helt knallgrön med dekaler och neon och allting. Men jag vill minnas att den är rätt så clean och rätt så soft. Kan vi kolla? Den borde ligga bredvid... Här, Carrera GT. Fan. Okay, den har neon. Okej, okay, yeah, I apologize. Okej, okay, lite konstig kolfiber. Jag vet inte, okej, okay, yeah, den är mods. Oh my god, vad har jag gjort med det här? Är det jag? Jag vet inte vad för ursäkt. Vad har jag för ursäkt? Åh nej. Vi borde ju göra det, alltså. Vi borde ju kolla igenom alla bilar vi har i Dakar 2, alltså. Det här, jag är ju helt glömt bort att den här bilen ser ut så här.
Jag trodde den... jag har för mig att jag tyckte att den var clean. Att jag hade pimpat den clean. Det har vi inte gjort alltså. Så kolla, den här är blåa bromscentrallås. Blir de gröna när vi kör snabbt eller? Nej, de håller sig blåa. Är de bugg eller något med Green Flash Edition kanske? Det lär var det va? I don't know. Det där var... Det är märkligt alltså. Det är någon weird bugg alltså. Nej men... Fett nice att ha den här bilen i vårt stall. Det känns som en bra bil att ha alltså. Alltså Bugatti Magma, för det är också en bil som någonsin kommer tillbaka. Alltså man kommer vara tacksam, ni vet. Det är en sån bil man så gärna vill ha i spelet. Alltså så här. Bugatti Magma, den är ju två gånger den har varit här va? Jag tror det. Vi börjar närma oss stoppet på Motorpass. Vi är 50 000 spänn rikare och vi är snart över 46. Vi är 46 med nästa level. Jag vet inte. Alltså jag är inte taggad på level 50 Motorpass bilen. Det är en cool spider med lila. Den är lite annorlunda. Alltså det är så här, det är inte en... Är det en så här level 50 Motorpass bil man vill ha? Det. Jag kanske dömer för snabbt. Vi köpte ju den vanliga versionen som var nice. Och vi har ju Rocket Company Service Vehicle från 1951, 3100, som är vårt level 49 reward. Jag vet bara inte alltså. Jag vet bara inte. Oh my god, jag bara, vad är det för rymdskepp? Det är egoisten. Alltså den där bilen är så sjuk. Jag älskar. Ska vi köra egoisten eller? Ska vi bara för det, vi kör egoisten. Okej, swappa våra delar till den här då. Leta upp vart vi har vårt lilla ägg. Och länge sedan vi körde den alltså. Den är nice den här. Jag älskar vår lilla ego. Även fast vi måste ta bort vår Collector Edition grej på den. För den är så weird den här bilen. Det är så här, det är en Lamborghini egoista. Det finns inte i bilspel. Det är en... Brorsan, ursäkta. Snabbast går först i det här alltså. Det är bara en sån här bil man inte... Den är så weird. Okej, retry på den. Det är så weird bil, det är det. Den finns inte i spel, man ser den aldrig. Så att man väl har ett bilspel, det är så här, det är en bil man vill ha. GTA borde ju släppa Lambo egoista. Varför har man inte gjort det? Det här är ju en perfekt GTA 5-bil. Alltså, legit. Perfekt GTA 5-bil. Men de borde släppa den typ 2015 och haft så här orangea rutor. Det hade de lyckats bra med. Jag älskar kombo-ljudet som bara... När man hör det här liksom. Alltså, det är så nice när man kommer in i flowet. Men vadå, hela summiten bara på banan eller? För det här är ju också... Nu kör vi på racebana. Det är ju pro. Oh my god, vi kommer inte kapp den här snubben. Kom vi ikapp i BMW? Han var ju precis här. Gött, my brother. Han var precis här. 37 000 poäng. Vi swappade delar på vår ego. Hur mycket blev det? Very nice. Hallå, jag såg Borat igen. Alltså, jag såg det igår. Wow, vad den är sjuk i huvudet, den filmen. Alltså, den hade ju aldrig kunnat sändas idag. Alltså, den hade aldrig funkat idag. Men den är, alltså... Sacha Baron Cohen, alltså vilken människa. Jesus Christ, vilken sjuk film det är. Och alltså, amerikanerna när de går liksom... Den är så... Nej, det är den här då. Också på bana. Så att hela... Summit, ska vi köra hypercar eller? Ska vi ta någon av våra feta hypercars? Så att hela den filmen är bara den är helt så störd alltså. Men det är så här. Det är Borat liksom. Ska vi köra... Vilken kör vi? Cento, det var länge sedan vi körde vår Cento Cevapici. Ska vi... Det är klart vi ska köra det här. Den är ju asnice. Den är så ful men så nice. Visst är det så här då? Okej, chilla. Golden Hills Racetrack. Allting i den här summiten är racetrack alltså. Jag vet inte. Alltså, The Crew 2 är ju inte känt för... Det är inget barnsimulatorspel alltså. Det är det inte. Hallå, vi har det. Vi har... Det är jättemånga bilspel som släpps det här året, okej? Okay? Alltså, jättemånga. Men... Tror jag brukar kalla det Crew 3 förresten. Men vi har Grid Legends är det första spelet som släpps. Vi har Grid Legends som släpps nu i typ februari tror jag. Och jag vet inte vad vi känner med. Jag vet inte om vi ska spela det. Vad känner vi? För er som inte vet, det är typ såhär barnracing-spel fast lite arkadblandning. Alltså jag gillar Grid-spelen, jag gör det. Så att det kanske är såhär nice, vi kanske borde spela det. Kanske vi kan testa. Vi får se om vi testar någon video. Droppa en kommentar ifall ni vill att vi ska köra en testvideo på det. Och sen så har vi Gran Turismo 7. Det släpps på februari, tror jag att det släpps. Så det är fett, det är Gran Turismo liksom. Och sen så har vi Forza. Jag vet inte, confirma tror jag. Men jag läste jättemycket rykten upp typ så här olika så här gaming leaks grejer och på Reddit och
Jag vet inte, jag tror att det... Jag vet inte, men vi... Åh, nej, jag tappar med det här. Men vi... Jag tror vi får ett nytt Forza Motorsport. Jag tror det. Vi har inte fått ett Forza Motorsport sen i sjuan, vilket var liksom... Alltså, det var länge sedan. Vi behöver ha ett nytt Forza Motorsport. Jag är inte världens Forza Motorsport-fan. Jag tycker mycket mer om Horizon. Men, alltså, jag har ändå kört varenda motorsport, liksom. Så att jag vill ju spela ett nytt. Vi byter över till Drag Race Speed, förresten. Jag vill ju gärna spela ett nytt. Så att vi får se. Jag tror... Det är inte confirmed. När kan de presentera det? Kanske i sommar i så fall, då. De presenterade... När annonserade de Forza Horizon 5? Det var på... Det var i somras. Det var när jag var på Gotlandsbåten. Det var då de presenterade Forza Horizon 5. Jag kommer ju ihåg det. Alltså, det var så nice. Jag åkte Gotlandsbåt i... Var det juni? Jag tror det var juni, alltså. Var det på E3? Jag åkte Gotlandsbåt i somras. Och då så... fick de för sig att presentera nya Forza Horizon 5, vilket var så nice. Så att när jag kom ut ur, så bara kolla så att det rätt delar. Så när jag kom ut därifrån från Gotlandsbåten och fick tillbaka internet, så hade jag typ 100 stycken DMs. När folk bara såhär, Morris, du måste kolla in Forza Horizon 5 har blivit presenterat. Och jag bara, va? Så jag satt och gjorde det så fort, alltså, så fort jag... Jag tror jag, alltså, jag typ... När vi satt och skulle vänta på att åka av den här Gotlandsbåten, så alltså, jag satt och kollade trailern och bara... Ah, det är det bästa någonsin, liksom. Det var så sjukt. Det var så... Så sjukt. Åh, jag hatar att köra Drag Race-bilar. Alltså, den går inte att svänga. Den är så hemsk. Det går inte att svänga. Nej, men så jag satt i alla fall och kollade den här trailern och bara så här älskade den, ni vet. Det var så nice. Och sen så satt jag och dunkade så här Forza Horizon soundtrack. Alltså, några av de bästa låtarna från Forza Horizon, ni vet. I hela vägen till... hela vägen till Gotland dit jag skulle. Mitt i natten. Det var så nice. Alltså, det var så nice. Den här är knepig. Jag är först och främst, vår bil är hemsk att köra. Men det är... Ni såg hur vi tog den med Hypercar. Det var jättelätt att köra den vägen. Jag vet inte ifall den är... Alltså, Drag Race-bilar i The Crew 2. Man använder dem till allt. Och de är så hemska att köra. Det är ett mirakel, alltså. Att man ändå, trots det, orkar. Okej, det gick bättre här. Alltså, det är hemligheten. Man kan ju inte svänga och gasa samtidigt med dem. Det är typ det som är problemet. Alltså, de går ju inte att svänga. Den vägrar ju svänga, liksom. Den åker ju rakt, men inget annat. Nu går det dock så mycket bättre. Säger jag, så kör vi offroad och... Kan vi... Jag vet inte ens ifall det är värt att ta nitro här, alltså. Oh my god. Man vill ju träffa den där stenen, alltså. Man behöver ju träffa den där stenen, för då får man ju bra flyg. Kan vi... Fatta vad sjukt av såhär världsrekord attempt. Och så blir man krockad av ett random tåg som kommer sådär. Alltså, jag hade ju grinat. Okej, låt oss se. Hinner vi ens escapea cykeln här? Jag tror, eller... Det är nu vi bygger fart, det är nu vi bygger fart. Jo, det gör vi. Kom igen. En klocka vi kör dock, det är som är problemet. Vi behöver ta nitro snart. Jag kan inte... My god, nej, jag vet inte. Vi måste ju svänga. Man gör ju inte det med en sån här bil. Det är det som är... Alltså, man svänger inte med en sån här... så de här... My god. Jag bytte över till vår Alfa, alltså. Det här är... Jag körde 6-7 gånger med Drag Race. Det är tortyr. Alltså, gör inte det. Helt ärligt. Jag vet inte ifall det går att köra något annat än Drag Race. Men jag testar en Grand Prix-bil nu. För... Alltså, det var hemskt med Drag Race-bil. Alltså, man krockar in i... Oh my god. Man krockar in i allt man kan krocka in i. Och, alltså... Drag Race-bilar är bara... De är bara inte till för att köra... Alltså, de är liksom inte till för att köra offroad, ni vet. Men i Crew 2 så gör man det så mycket. Och jag bara vet inte varför man alltid ska köra offroad med Drag Race-bilar i Crew 2. Här har vi en Drag Race-bil framför. Se hur mycket han kan dra iväg från oss. Nu kör vi en Alfa-bil. Vi får se ifall... För han är ju mycket högre topphastighet. Men vi är så mycket, mycket bättre än kurvan av honom. Jag vet inte ifall det kommer räcka dock. Alltså, jag vet inte ifall kurvorna räcker för den här. För han... Han dundrar på rätt bra, alltså. Cirkan är snabb på den här. My god, varför? Oh, kolla här! Kolla, kurvan kommer. Han torskar i kurvan. Kan vi... Det här är längst jag kommer med Drag Race-bil. Jag kommer lika långt, alltså. Det är typ 6000 meter kommer med Drag Race-bil eller med vanlig. Det är typ hit för cirka... Alltså, för det är kurvan. Det går inte att komma förbi de här kurvorna. Oj, 200 meter extra kommer med Alfa och fick 7000 poäng. Okej, där är det jättebra, alltså. Så att jag körde Alfa. Det gäller Drag Race-bil är knepigt, men det går, alltså. Touring Car Track Race Summit, alltså. Okej, man får ju Touring Car delar för Platinum, så det är ändå värt. Touring Car Summit, det är ingen höjdare. Det är inget de behöver
Det är ju bara touring car liksom. Så här Lago Street Race, brorsan. Lago Street Race. Ja, men fett taggad. Vi är massa nya bilspel som släpps i år alltså, så kommer det fett nice. Droppa gärna en kommentar vilken ni vill att vi ska lira. Test Drive Solar Crown står ju absolut högst på listan. Det tror jag kommer bli så bra alltså. Tills nästa avsnitt och ta hand om er. Tack för att ni kollat. Vi syns så här, kör ni. Tjärna.